På samma sätt som brandkåren har bilarna riggade och klara för när larmet går har vi en respirator som står påslagen i stora förrådet på IVA. Redo att tas i bruk till exempel för transporter till röntgen eller för patienter som intuberats på akutmottagning. Den ska alltid vara kontrollerad och godkänd enligt vår checklista. Men innan du kör iväg med den måste du dubbelkolla följande. Öppna ventilerna och kontrollera att det finns minst 70 bar luft respektive syre i flaskorna som numera sitter fastmonterade. Kontrollera att maskinens förkontroll och test av patientkretsen har gått igenom. Bekräfta att det finns två batterier och att de är laddade genom att trycka uppe i hörnet. Och se att återstående backup-tid är tillräcklig. Kontrollera att sugen fungerar. Och att det finns sugkatetrar. Bekräfta att det finns en kuffspruta. Denna respen har inbyggd CO2-mätare. Den ska vara kalibrerad, men om den inte är det, ser du detta meddelandet. CO2-sensorkalibrering krävs. Då gör du följande. Du trycker på kalibrering och tester. Kalibrering av CO2-sensor. Nu talar maskinen om för dig vad det är du ska göra. Du ska ha CO2-mätaren kopplad till en CO2-adapter eller kuvett. I det här fallet en flergångs. Som har rumsluft i sig. Därefter trycker du på OK och den kalibrerar. Detta tar några sekunder. När kalibreringen är godkänd bekräftar du med OK. Nu kan du ge dig av med transportrespen. När ni är klara ska du ställa tillbaka den och det är ditt ansvar att den återställs enligt checklistan så den är redo för nästa patient som behöver den.